Kommunstyrelsens arbetsutskott har lämnat ett förslag till socialnämnden att yttra sig över. Du som socialnämndens ordförande, vad händer nu? Det som händer nu är att vi har fått ett förslag från kommunstyrelsen som går ut på att vi ska föra över en del av socialförvaltningens verksamhet i ett helägt kommunalt bolag istället för att idag driva det som en förvaltningsform. Och det ska vi göra av flera olika anledningar. Men den främsta anledningen är att vi vill jämna ut spelplanen. Vi vill jämna ut spelplanen mellan privata aktörer som vi har i form av privata företrädare som driver äldreboende och annat och den kommunala verksamheten. Därför att idag är det så att de privata aktörerna har rätt att dra moms. Det får vi också om vi lägger över verksamheten i ett privatkommunalt bolag. Och det fina i detta är att vi dessutom får ytterligare mellan 10 och 15 miljoner över i verksamheten per år. Som vi istället för att betala så in som moms kan använda till vård och omsorg för att utveckla den verksamheten som är det viktiga för oss inom socialförvaltningen. Så de pengarna som blir över kommer att stanna inom vård och omsorg? Det är så. Det är ett absolut krav från mig som socialnämndsordförande. Och jag upplever att jag är helt och hållet överens med resten av kommunledningen om detta. De ska stanna i den verksamhet som de kommer ifrån, så att säga. Så det blir pengar som ska användas för att utveckla verksamheten inom socialförvaltningen. Jag tycker den stora fördelen med detta är över 1 miljon kronor i månaden extra till vård och omsorg i Höganäs kommun. Det är så jag ser på det. Konkret, vad innebär det för de som är anställda inom socialförvaltningen? Ja, det innebär att en stor del av medarbetarna som jobbar inom äldreomsorg och LSS framförallt kommer att gå över till ett helägt kommunalt bolag istället. Och när i tid, när pratar vi? Alltså det är nog inte riktigt klart ännu, men det kommer inte att hända någonting före årsskiftet och troligtvis någon gång nästa vår. Är det alla verksamheter inom socialförvaltningen som omfattas av förslaget? Nej, det är det inte. Det är inte de verksamheter som arbetar med biståndsbedömning i någon form. Till exempel försörjningsstöd eller annan typ av bistånd. Även bistånd till äldreomsorg eller LSS. Det är också så att stora delar av det som är individ- och familjeomsorg tangerar myndighetsutövning. Och förslaget är ändå att det ska bli kvar. Plus hela uppdragsavdelningen naturligtvis. Och en hel del administration också kommer att vara kvar i kommunens drift. Förvaltningen kommer att köpa tjänster av det här bolaget. Och tjänsterna blir ju då olika typer av äldreomsorg och LSS-insatser. Som anställd inom förvaltningen, hur påverkar det den enskilde? Alltså, rent konkret så påverkar det inte den enskilde när det gäller arbetsuppgifter. Utan de som idag arbetar inom äldreomsorg med olika uppgifter eller inom LSS kommer att göra det på samma sätt som tidigare fast i bolagsform. Men man kan säga att det påverkar genom att de byter arbetsgivare. Ska man vara orolig? Det ska man absolut inte vara. Varför inte? Nej, för att om man idag trivs med sitt jobb och tycker om det man gör så kommer man ha lika bra, om inte bättre, möjligheter att göra samma sak i bolagsform. Så jag tror inte att det kommer att påverka den enskilde och absolut inte på något negativt sätt. Kommer brukarna märka någon skillnad av detta? Jag tror inte de kommer märka någon skillnad så tillvida att vardagen blir annorlunda. Skillnaden de kan märka är naturligtvis att om vi får mer pengar att bedriva verksamhet för, så kan det ju hända att vi kan bedriva en mer högkvalitativ verksamhet. Eller att vi kan ha en högre kvantitet någonstans. Så på det sättet borde de märka skillnad. Men de ska inte märka någon skillnad i det jobb som utförs i vardagen, så att säga. Men varför kan vi inte ha det som det är nu? Nej, men det beror ju på att vi kan ju ha det som det är nu. Men detta är ju ett sätt att få mer pengar över. Att få fram mer pengar till driften. Och att få fram mer pengar till driften utan att behöva säga upp någon eller utan att behöva dra ner på någonting eller utan att behöva höja skatten. Så därför är det väl bra att vi gör på detta sättet. Hur länge har de här diskussionerna pågått? Detta var i samband med att vi diskuterade en annan privat aktör inom ett annat område. Det kan väl vara ett par, tre månader sedan. Så började vi titta på de momsregler som gällde och så. Och då började bland annat jag
och någon mer att fundera på. Skulle vi på något sätt kunna se hur vi skulle kunna få rätt till momsutjämningspengar och sådana saker? Och då växte den här idén fram. Så ett litet tag har de pågått i en väldigt, väldigt liten krets. Sen har kretsen vidgats lite och nu är den framme vid kommunstyrelsen. Kan man jämföra den här bolagiseringen med en privatisering? Absolut inte. För detta har inget med privatisering att göra. Det här bolaget ska till 100% ägas av Höganäs kommun. Det finns inga andra planer på att göra något annat. Det finns ju faktiskt andra förvaltningar som har lagts ut i bolagsform tidigare. Till exempel Höganäs Energi eller Höganäs Hem. Så det finns inga planer på att privatisera något. Utan det är en bolagisering. Det är en bolagisering för att komma åt de fördelar som finns med att driva verksamheten i ett bolag. Och som sagt, det gör att vi får lika konkurrensvillkor mellan privata och kommunala aktörer. Jag tycker den stora fördelen med detta är över 1 miljon kronor i månaden extra till vård och omsorg i Höganäs kommun. Det är så jag ser på det.